Hej med dig, älskade. Va? Jag vet inte, jag skulle säga en sak. Och sen så ändrade jag mig mitt i meningen, för det lät inte som att jag skulle säga det. Så jag bara, okej, men du säger något annat. Men det är som när Lindsay Lohan sitter i klassrum, eller sitter i klassrummet i Mean Girls och säger, ah, gruel. Hon skulle säga great, men så fortsatte hon säga cool, så att det blev cool. Ja, precis så. Till hans snygga Aaron. Eller vad heter Aaron. Han? Ja, jag vet faktiskt inte, men hans snygga i alla fall som sitter han bakom. Han den snygga som have sexy hair pushed back. Mm. Det har väl alla de där high school pojkarna, va? Ja, ikonisk kvinn, though. Ja, verkligen. Tvåan, den är nästan bättre skulle jag säga. Jag har faktiskt sett den, men jag vägrar komma ihåg den, för jag, I don't acknowledge that one. Den finns inte i mitt liv. Den är inte så superbra. Nej men gud, det är hon från Wizards of Waverly Place, eller hur? Som typ ska få betalt för att vara med, eller? Nej. Jo, precis. Så himla mörk, verkligen. Ja, verkligen. Förstår du? För det är ett stående skämt typ som man har bland sina kompisar. Såhär, nej men dina föräldrar betalar mig för att vara med dig. Men att det skulle komma fram på riktigt. Vilka föräldrar liksom. Ja, hörru du, skulle du kunna hänga med min dotter? Jag betalade nej, 1000 spänn i veckan. Så jävla illa. Hade du sagt nej? Om jag hade fått 1000 kronor i veckan. Om vi säger att du hade fått 5000 i veckan för att hänga med en tjej. Som var så här helt okej själv. Alltså grejen att... Nej men jag hade väl känt så här. Okay, alltså det är 20 000 kronor rakt ner i plånboken per månad. Ja, nej, men jag hade väl känt så här, jag kan väl ge dig en chans liksom. Alltså så här, att få vara med henne sen. Så, men som det händer också i filmen så blir de vänner självklart på riktigt. Ja. Eftersom att de, alltså det handlar ju om att de kanske inte hade valt varandra från början. Ja. Men sen så gillar de ju varandra jättemycket när de börjar umgås. Men nu kommer inte jag ihåg exakt hur det outas. Att hon får betalt. Men jag menar, hur säger man det till någon? Bara, förresten, nej, nu men har jag det är inte hon som säger det. Ja, men det är inte hon som säger det, utan det kommer ju fram från några andra. Men hade man sagt någonting, menar jag? Till slut hade man ja, gjort det. Gud. Jag hade aldrig kunnat fucking vara vän med någon på låtsas. Eller fått pengar för det. Och sen faktiskt tyckt om. Nej, men fy vad jobbigt. För att sanningen kommer fan alltid fram. Så är det. Och så är det bara. Och så är det. Men då vill jag ta tillfället i akt. Det är ju nämligen så att Paul och Charlotte, när jag började på Värmdö, sluta. Först och främst så heter inte Olivers pappa Paul. Han heter inte det, men han ser ut nej, som en Paul. Nej, han heter Rickard. Och du vägrar kalla honom för det. Ja, han ser ut som en riktig Paul. Alltså det är så jävla oklart, för vem ser ut som en Paul? Din pappa. Aha. Men vissa, jag är ju som alla Hannas kompisar, de får inte ha sina egna namn, utan jag hittar på riktiga namn till dem. För att det jag tycker är ju jättemärkligt. För att jag tycker att de passar bättre i andra namn. Alltså det är så märklig grej. Absolut att man tänker så. Ibland blir det lite förvirrande, eftersom att vissa av namnen, till exempel Mira, hon har en kompis som heter Mira, men jag tycker inte att hon passar som att heta Mira, så då kallar jag henne för Louise. Men hon har en annan kompis som inte heter Mira, men som jag tycker passar som heter Mira. Så när jag pratar så det blir väldigt förvirrande ibland. Ja, jag förstår det. Du kanske ska börja kalla dem för deras namn bara. Deras riktiga namn istället. Välkommen till sanningens namn. Välkommen till sanningens namn. Fan vad trött man blir ändå på det här jävla sablans internet. Jag fattar det. Men vadå? Ni har inte internet på bussen? Vi har internet på bussen, men det är ju långsammare än Skalman. Fy fan. Det är riktigt, riktigt segt. Och sen så är det ju som så att jag har vägrat av någon anledning, vilket jag kan ångra mig nu, att jag har vägrat köpa ett amerikanskt simkort. Oh my god, vad de skriker där ute. Ja, gud, de låter verkligen. De är så jävla noisy, mina dansare. De är roliga, jag älskar dem. Ja. Nej, men jag har ju vägrat att köpa ett amerikanskt simkort så fort jag kom hit. För det betyder då att jag måste ta ut mitt svenska, och då kan inte folk nå mig på mitt svenska nummer. Nej. Och i vanliga fall så brukar jag bara ha med mig min gamla mobil och stoppa i ett amerikanskt simkort i det, så jag kan ha båda.
I got two phones. Phones. Yeah. Yeah. I alla fall. Nej, men jag fattar. Mm. Så då har jag inte gjort det, vilket har betytt att jag är tvungen att köpa internet varje dag. Och nu är det som så att min och var familj... ligger den? Ja, ah, precis. Mm. Min familj har ju då ett vill du berätta vad den ligger på? Nej, men lyssna på det här då. Min familj, för annars brukar jag så här, vara ganska sneaky med det och kunna stoppa det under mattan. Och sen så betalar jag bara en oh my god, jag ljuger så att kronorna hoppar i munnen på mig. Så att jag betalar räkningar liksom. Mamma kommer ju se det i slutändan ja, i alla fall. Ja, men verkligen bara men... ljuger stoppa under mattan. Ja. Som om, det är inte möjligt. Ja, nej, det är inte möjligt. Nej, men det är möjligt att göra det under tiden nu. Alltså innan räkningen kommer. För det är jag som får tala räkningen i alla fall. Det är inte min mamma som gör det. Nej. Men hon blir väldigt irriterad eftersom att vårt abonnemang är som ett familjepaket. Så att alla är skrivna under som ett paraplyabonnemang typ. Så att Hanna är då skriven som huvudnumret under abonnemanget. Och sen så lägger man till personer i familjen. Mm-hmm. Vilket då är jag, mamma, pappa. Mm. Men det betyder ju också att eftersom vi alla delar på ett abonnemang, ett familjepaket, vilket är en otroligt bra deal, vi har en jättebra deal, så betyder det så fort jag använder allt internet, bang, så får de ett sms. Hej, nu har du förbrukat din surfmängd. Nej, om du vill köpa nytt, ja. Och det här smset får de kanske 10-12 gånger om dagen. Mm. Och de är så här plus 10-12 gånger om dagen sms där det står grattis, nu har du köpt till extra. Men det måste ju ta slut så jävla snabbt. Ja, det gör ju det. Jag köper ju bara 50 megabyte. Man kan inte, jag tror inte man kan köpa mer. Det är otroligt jobbigt. Gud, det där, sånt där irriterar mig jättemycket. Så jag scrollar du är inte en dum människa, men det där är fan dumt. Ja, men det säger jag dig. Men så här, jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Inte den här gången. Det är det enda jag har lagt pengar inte på. Inte den här gången. Den här resan. Men tycker du att det är en värd kostnad? Jag bara undrar. Alltså så här, absolut internet, det förstår jag. Det vill man ha hela tiden och så. Men det är så här, när du har möjligheten tycker jag att du ska gå och sno internet från något annat ställe. Alltså när du är på bussen är det en sak, då förstår jag. Men sen samtidigt så här, varför behöver du internet 24/7? Nej, men självklart, absolut, du har en poäng. Men samtidigt så blir det som så att eftersom jag vet att det är så lätt, det tar alltså en halv sekund från att jag har skickat smset, då skriver jag bara 50 megabyte USA, bam, skickar iväg det till numret. Absolut, det är och självklart. Och sen så tar det en halv sekund så får jag extra internet. Och det som är irriterande är att det är en sån liten mängd som jag köper varje gång. Det kostar typ så här 70 spänn. Så då tänker jag, bara en gång till. Bara en gång till. Bara en gång till. Och sen så hamnar man där 12 sms om dagen. Fy fan vad onödigt. Det där gör mig irriterad. Ja, men nu ångrar jag mig. Men nu är det inte värt att jag går och köper ett amerikanskt simkort. Jag åker ju för fan hem snart. Vill jag åka härifrån? Ja. Hur, när kommer du hem egentligen? Jag åker från USA den 8:e, vilket är om ungefär 2 veckor. Mm. Och sen åker jag till Japan. Oj, oj, vad kul. Ungefär en vecka. Och sen så åker jag hem efter det. Mm, jo, men okej, det är kanske inte super... Fatta vad kul du skulle ha i Japan. Nej, men herregud. Kawaii! Nej, men... Äta sushi. Ja, skulle jag. Mums. Mums, vad gott. Råa fisk. Råa fisk. Kluta och säga Hello Kitty. Mm, det måste man göra. Det måste man göra. Det är väldigt rent. Det säger jag varenda gång jag pratar om Japan. Nej, men gud, jag sluta. Nej, men jag har verkligen. Fy fan, det är värsta. Fan, om Japan. Japan, där har vi den. Till någon som trodde att jag var lite bakom flötet. Jag vet att det heter Japan. Men gud, Sara, förstår du om du har haft en tradition? Om att varje gång du var där så gick du ut och klädde ut dig till en Hello Kitty och gick ut på stan. Ja, men ingen hade ju lyft på ögonbrynen. Nej, kanske inte. Alltså, man nej, alltså de hade inte på... det. Det är ju en kawaii-kulturen. Ja, absolut. Men om du hade klätt ut det till en Hello Kitty och gått runt på stan så hade väl folk kanske bara, jaha. Alltså, absolut inte bara, vad är det där för någonting? Men ändå så här, där kommer en Hello Kitty. Alltså, men menar så du så man som, tänker på det. Men alltså, menar du en sån som alltså, härjar runt på Gröna Lund med ett helt gosedjurshuvud? Ja, exakt en sån. Typ så här, sådana som skulle kunna finnas på Times Square. Alltså, ja. En sån skulle kunna gå runt på Times Square, typ. Exakt.
Nej, men ja, jo, men då hade nog folk bara haha typ tagit kort med mig ofrivilligt. Exakt. Och så hade jag varit tvungen att krama massa barn och grejer. Ah, okay. Mm. Men det ska jag nog inte göra. Nej, jag tror inte det. Vi får se. Du köpte en Hello Kitty till mig när du var där sist. Ja, en liten en. Ja. En geisha Hello Kitty. Mm. Jag får se om jag hittar någonting spännande den här gången. De har ju otroliga godisar. Alltså mums på Strawberry Kit Kat. Oh. Kan du inte köpa något gulligt skal som vi kan ha likadant igen? Jo, absolut. Mobilskal. För du, båda vi har 7 plus, va? Mm. Då så. Då tycker jag du kan göra det. Men du har ju sånt i röda nu, eller hur? Mm. Hur känns den? Alltså väldigt bra. Ja, det är så. Jag är väldigt nöjd med att ha en plus, först och främst. Jag med. Och jag vill ha aldrig kunna gå tillbaka till de små jävlarna. Inte jag heller. Inte jag heller. Och sen så är ju den röda extra bra. Också för att de skänker ju pengar till... ja, jag ska kolla exakt vad det är de skänker pengar till. Det är ju... Men det har med AIDS att göra i alla fall. Ja, precis. Därför den är röd. Röd. Ja, röd. Det är i alla fall bra. Det är lite tråkigt att inte framsidan är röd. Att den är vit, eller hur? Verkligen. Mm, det är ganska boring. För jag egentligen tycker inte jag om de vita. Eller alltså de som är typ så här, rosa, guldig. För de vita på framsidan då. Ja. Men jag vill ändå ha en röd typ. Man vill, du vill vara lite fancy sådär. Ja, men precis. Men jag har kommit på att röd är min favoritfärg. Du gillar inte folk som har favoritfärger, men jag har kommit på det. Och så är det bara med det, och det får du acceptera. Men jag tycker också om röd. Jag menar, jag har absolut inget emot folk som har favoritfärger. Jag tycker bara att det är en så här konstig, en konstig grej. Oh my God, här kommer jag bara försvara mig. Men jag tycker så jävla mycket. Och skitseriös också bara. Det är inte så att jag tycker att människor som inte har en favoritfärg inte är normala, men jag känner ändå samtidigt att... Ja, men det är den. Nej, men jag tänkte säga någonting angående färger. Mm. Färger. Färger, men det glömde jag bort vad jag skulle säga. Det kanske kommer tillbaka nej, till då. Ja. Ja, jag kan säga en sak som... Ja, nu mina dansare, de var tvungna att ha en advokat här. För lite olika anledningar. Och då hade de snackat med en snubbe som verkade legit. Och de hade inte skrivit på någonting. Han hade skickat en retainer. De hade inte skrivit på någonting eller någonting. De hade fortsatt leta efter den bästa. Klart man vill ha den bästa advokaten. Mm. Och då satt jag på hjälp och scrollade. Thank God för hjälp. De har ju för fan allt. Mm. Så satt vi i alla fall där. Och så hittade vi en jättebra. Så bara, men ska vi ta den här då? Så skulle hon kolla sitt bankkonto lite snabbt. Och såg att den där jäveln har tagit hennes pengar redan. Va? Ja. Och en advokat är inte billig. Men vänta, va? Ja. Och hon bara, ursäkta mig. Vad gör du för någonting? Men vadå, hon har lämnat ut sina kontouppgifter eller jag fattar inte. Ja, för han bara, men då skulle jag vilja ha... För han skickade den här retainerformen till henne. Och i utbyte mot att hon skickade sina kontaktuppgifter. Men du ska fortfarande inte ta dina, hennes pengar. Vad är det jag hör? Vad vidrigt. Det var ju fortfarande en seriös firma. Det var ingen liten creepy gubbe som gömde sig under en låda på Wall Street liksom. Nej. Utan det var ju en riktig advokatfirma. Men hon blev helt så här: ursäkta mig, vad håller du på med nu? Mm. Vad gör du nu? Jag har fan inte ens sagt att jag vill ha dig. Åh för fan, men och de är advokater också. Hur ska de få pengarna tillbaka? Det är inte som att det kommer vara lätt. Nej, men hon bara, jag orkar inte för det kommer ta så himla lång tid. Ja, ska hon bråka med en advokat? Ja, nej, men hon bara, hon var inte dålig. Det var hon verkligen inte. Nej. Så nej, men, de valde att bara att gå med honom då. Men jättejobbig grej. Oförskämt. Ja, verkligen. Ja, verkligen oförskämt. Ja. En kul grej då. Snart släpps min kollektion för H&M. Riktigt kul. Det ska bli härligt och roligt. Jag har inte ens sett den. Den är väldigt sportig, feminin, kul. Jag ska ge dig massa grejer såklart. Jättegärna. Det ger mig glad att höra. Jag vill så gärna. Men det är, det tjej, alltså är det både tjej och killkläder? Eller är det bara killkläder? Nej, alltså killar kan ju självklart ha på sig vad de vill. Ja, gud. Men om det är någon kille som känner så här, åh gud, den där tröjan är fett snygg. Köp den, herregud. Självklart. Men det är ju designat för som en kvinnokollektion. Mm. Och det är väldigt feminint, det är väldigt rosa.
tjejfärg. Kan man se den här någonstans? Jag vill se. Ja, den borde finnas online. Eller ska jag skicka lite bilder? Alltså, den är ute nu. Nej, den kommer 18 maj. Så jag tänker bara säga det i förväg. Att 18 maj så släpps den online och i utvalda butiker. Och om ni undrar så här, vad är utvalda butiker då? Så kommer det troligtvis vara de butikerna som har sålt samarbeten med större märken. Typ som senaste Kenzo, Balmain, Alexander Wang. Så kul verkligen och så stort. Ja, och det är en merch-kollektion. Så det är inte fashion, även om det är fint och jättefina grejer tycker jag personligen. Så är det ju en merch-kollektion. Och jag tycker att det är så här kul för att folk älskar ju merch. Alltså, vissa går på fucking Kanye West-konsert för att köpa hans tour-hoodie. Eller Justin Bieber. Jag älskar Kylie's merch. Alltså, merch är här, verkligen en del av fashion. Idag. Gud ja. Men jag hoppas... Och jag vill lida runt med din merch. Ja, du borde göra merch. Ja. Oligatte-merchen. Ah, hur skulle den vara? Men jag vill bara, jag vill att alla mina vänner ska ha merch. Så jag kan gå runt med deras ansikten. Men jag säger ju det. Jag berättade ju för dig om Jaden Smith och hans crew som har Misfits. Ja. Det började ju som att de bara kom på att de vill bara, alltså de vill bara ha klädmärket tillsammans liksom. Ja. Alltså så här, alltså som bara de bar typ. Nu tror jag att, alltså jag sen tror jag att de började sälja det. Men det började i alla fall som att, alltså så här, med att de bara hade på sig dem. Och så jävla nice verkligen. För att, ja. Alltså gå runt och bara, nej men hur, alltså så här, jag vill verkligen gå runt i dina kläder och bara, ja precis. Ja, nej, vadå men, då? Nej men fattar du, det är nice. Jag älskar merch. Det är verkligen alltså sant som du säger. Det är jag vill verkligen se dig i en min favorit men jag hittade inte, vad ska jag söka på för att, jag kan länka till dig. Ja, snälla. Nej men min favoritdel eller piece. Klädplagg från kollektionen är en rosa hoodie som är så här jätte oversized, lite Vetman inspirerad. Nej. Jo. Men det här låter bra. Ja. Den är jättefin tycker jag. Den ska du ha. Oj, den ska jag ha. Ja, gud vad jag ska ha den här. Det är precis vad jag ska ha. Nej men alltså, jag hör ju bara och, alltså, det jag känner är att det är jag som ska ha den. Ja, och ingen annan. Nej, faktiskt ingen annan. Det hade varit drömmen. Men jag skulle bara vilja veta, alltså, står det någonting på dig? Någon bild? Är det... Den är ljusrosa. Oversized som sagt. Och sen på baksidan så är hela ryggen täckt av text. Jaså, fan vad nice. Alltså det är från axel till axel, ner till, till rumpan. Rumpan, och vad är det för text då? Men det är, eftersom det är merch-kollektion så är det bland annat meningar från vissa av mina låtar. Och sen är det lite random words, typ såhär, cherry girl, så här, emotional. Men gud, det här gillar jag verkligen. Bara, det här är feminist, equality, alltså såna här fina ord som jag slängt in. Och sen typ mina låttitlar, alltså hela ryggen i mörkrosa text. Mm, fan vad nice. Gud vad kul. Mm. Hur många pieces är det? Jag tror alltså... att det ligger runt... Gud vad svårt att säga på rak arm. Men så här, 15-20 kanske? Mm. Ja, det ska bli kul. Check it out guys! Men du kör ju på grönis. Jag kör på grönis i sommar. Det gör jag mycket rätt. Jag taggar på. Sen så kör du på Summerburst också. Men kör du på i Stockholm eller Göteborg? Eller kör du båda? Nej, jag kör bara en. Och om jag minns helt rätt så är det Göteborg som jag ska köra i. Blä. Den som Justin Bieber inte kommer vara på helt enkelt. Är det sant? Ja. Men jag kanske smyger mig in där ändå. Det vore ju något. Det var ju någonting, eller? Sen, vad gör jag med för spelningar i sommar? Brännbollsyran uppe i norr. Mm, just det. Det kan vara det. För jag tror inte jag gör det. Du ska inte göra något så här Way Out West, eller? Nej. Men du blev ju bokad till Way Out West sent förra året. Ja, finns det ingen chans att du skulle bli det den här gången heller? Eller det här året? Jo, kanske. Absolut. Never say never. Men vilka datum är Way Out West nu igen? Typ såhär 9 till alltså såhär 13 augusti. Just det, augusti. Det är väl någonstans där.
Ja, vad gör du? Jag får kolla på mitt schema. Men det är otroligt kul nu att West. Mm, verkligen. Alltså, eller grejen. Jag var där för första gången förra året med dig. Och vi hängde ju mest på ditt hotellrum. Ja, men det var ju det roligaste på hela festivalen, tycker jag. Ja. Ja, jag håller med. Jag tänkte på det idag faktiskt. Det var därför jag tror jag frågade om Wild West nu. Jag tänkte på det idag att jag bara, alltså fan vad vi hade det trevligt där. Ja, det var en otrolig atmosfär. Och det är alltså på rummet. Nej, men jag vet, på mitt rum. Men det är ju en härlig atmosfär under Göteborg under den veckan. Eller basically hela Stockholm drar ju ner till Göteborg. Ja, det är just det jag tycker är boring. Ja, ja, och det är verkligen. Ja. Det är samma människor som man bara, men gud, jag ser dig varje lördag, kan du dra härifrån? Exakt. Och det är fett crowded, alltså det är så jävla, det är bara jobbigt. Jag tycker typ att det är jobbigt. Alltså det enda, det här har vi sagt förut tror jag, men den enda faktiskt, alltså konserten som vi var ju på dig. Alltså på din konsert. Ja, jag gick inte på av alla artister. Enda. Men det regnade också, I'm sorry. Men jag krigar mig inte ut i regnet för att se någon spela om det inte är Beyoncé. Typ. Dock, jag måste säga att alltså line-upen är faktiskt rätt trevlig det här året. Jag har inte kikat på den. Berätta genast. Vem vill inte se Frank Ocean? Alltså allt jag vill är att se Frank Ocean live. Mm. Och Lana Del Rey, jag lyssnar inte på henne, men jag skulle verkligen vilja se henne live. Nej, men boring. Är det sant? Men så här. Jag har tvärtom. Alltså jag kanske inte är rätt person att fråga, för att jag gillar att det ska vara explosioner. Jag gillar att det ska vara mycket visuellt. Det ska se jävligt dyrt ut. Det ska vara mycket produktion. Och Lana Del Rey, alltså hon softar ju. Fast hon är ju inte så. Ja, men nej, jag vet. Hon är ju sån här. Hon bara, hey guys. Och så typ så här, tänder hon en cig på scenen. Och bara, what's up? Hon är väl bara high all the time. Men ja, typ. Så det är bara inte riktigt min musiksmak. Jag fattar att folk tycker att det är fantastiskt. Speciellt de som lyssnar på henne. Men, ja, men om du som sagt, jag lyssnar inte på henne, men jag skulle verkligen vilja stå med dig där i publikhavet. Va, hi. Och krama om dig. Nej, men ja, exakt. Och sen bara stå och bara, alltså bara kolla, alltså bara så här, ja, eller så bara lyssna. Ja. För att, alltså vad man vill då är ju att det ska vara en ganska lugn stämning i publiken. Man vill ju inte att folk ska stå och skrika. Nej, stå, utan man vill ju ha det här. Nej, precis. Man vill ju ha det här. Så folk bara står och chillar och kollar på henne. Och hon står också och chillar. Mm. Jag såg henne på Coachella för 2 år sedan. Tre år sedan, förlåt. Och nej, men det var bra. Det var bara inte riktigt min smak, om du förstår. Nej, jag fattar. Men sen är det Young Thug, tror jag kör också. Turn men up. Han... Men han kör väl typ på wireless också. Fast det är frågan, kommer du stanna kvar på wireless? Vet du inte det? Men jag ska göra allt i min makt för att stanna kvar. Ja, du ska göra allt i din makt. Men det är det enda jag vill. Det måste vara så. Ja, verkligen. Den line-upen, oj. Dagen du kör, så jävla bra. Alltså de dagarna jag vill se, det är fredagen och lördagen tror jag det var. Eller så var det söndagen. Mm. Oh, well! Oh. Well. Förstår du inte vad jag säger? Du gör mig nervös. Du gör mig nervös. Okej. Sluta. Varför kan vi underhålla oss själva med att göra såna här grejer? Jag menar, jag vet inte hur kul det är att lyssna på, men vi kan ju verkligen sitta i ditt rum och bara... Du gör mig nervös i typ 40 min och bara... Haha. Oh, men det är så jävla skönt att bara vara helt avslappnad och tänka på någonting. Jag saknar dig så. Oh, jävlar, förstår du när jag kommer glida in i din lägenhet och bara tjena? Nej, jag förstår inte. På riktigt så förstår jag inte. Det känns som att du har emigrerat till månen typ. Ja, jag är och aldrig kommer komma tillbaka. Ja, men det är den. Förstår du vad hemskt om jag hade varit en av dem som åker till Mars och bara one way ticket, jag åker till Mars nu, hur då? Om du fick en chans att åka till Mars, du hade alltså inte gjort det. Inte nu. Jag hade inte gjort det nu. Jag hade gjort det om... Alltså det är svårt. För att jag
är rädd för den här jävla världen som vi lever i och den här jorden. Mm. Och känner att den inte känns så himla härlig att bo på just nu. Så att jag, men å andra sidan, det är såhär, vad händer, ingenting händer på Mars just nu. Nej, ingenting. Finns det Netflix inte vara på Mars? Nej, I don't think so. Eller, gör det? Nej, men nej. Så jag har svårt att tro det bara, eller? Men jag vet inte. Kan man inte bara streama från någon satellit? Alltså, det känns som att det är väldigt påkostat. Det är väl ganska påkostat att skicka personer till Mars också, eller? Jag tycker inte det. Då kan de för fan plussa på lite genom att ge dem ett jävla Netflix. Netflix and chill. Ja, men det är fan, du har rätt alltså. Men jag undrar om de kommer sterilisera människorna som åker upp. För det här är då ett projekt som ska gå i land 2020. Mm. Alltså igångsättas om, vad blir det? 3 år. Damn. Mm. Mm. Är väl planen. Och jag undrar bara, jag menar, tänk om folk börjar knulla och så föds ett barn där uppe. Mm. Nej, förstår du? Den första marsianen. Och då så måste det väl få vara? Vad sa du, den första? Den första marsianen. Nej men vadå, så måste det väl få nej, vara? Nej, det är ju brutalt. Det är för fan helt sjukt om det skulle vara så. Varför då? För det är elakt, det är vad det är. Nej men va? Det är väl det sjukaste? Men Sara Larsson nu. Det är väl det elakaste att föda ett stackars barn på Mars som inte har någon annan väg än att stanna kvar där. Men vad vet, den vet ingenting om livet på jorden. Nej, och det är det som är så himla sorgligt. Det är som att säga så här, ja men den här femåringen, har du sett filmen Room? Det är väl inte så synd om Sara, honom, så han... kommer det ju vara. Vadå, så där kommer det ju vara om så här. Jag vet inte hur många år, men i framtiden. Nej, men det får, då får det vara så i framtiden. Men jag vill inte se några bebisar bli gjorda på Mars. Nej, men det kommer ju dröja, för de kommer inte vara på Mars 2020. Nej, det har du kanske rätt i. Ah, ja. Thank you! Ah, min mat, my food. Vi får väl se vad som händer. $60 worth of food just for you. Ah, that's the best. Sorry, vänta, jag tappade dig, Olivia. Oh, wow. Look at that. Look at that. Oh, is that for me? Mm. Yeah. Vi får väl se. Jag röstar inga barn. Det tar cirka ett halvår för en sond att resa till Mars från jorden. Enligt astronauten Christer Fuglesang tar det cirka 9 månader att resa dit med dagens teknik. Men man skulle vara tvungen att stanna antingen en månad eller ett... Jaha, nej men det är ju jättekonstigt att de säger att man skulle behöva stanna en månad eller 1,5 år. Det är ganska stor skillnad på det. Ja, verkligen. Det beror på att planeternas innebördesförhållande till solen går, bla bla. Ja, just det. Fan, vad sjukt. Ja. Så att perfectdaypanelen.se, gå in där och tyck till. Så vi kan göra podden ännu bättre för er. Verkligen, för att jag har tänkt lite på att den har varit lite slashasig på sistone. Men jag med. Ja, och jag har verkligen mått dåligt över det. Jag vet att jag verkligen softat. Jag tycker det här avsnittet tycker jag ändå blev mysigt på något sätt. Men jag har inte pratat med dig på ett tag, så jag blir så himla glad av att höra din röst. Men det är samma verkligen. Och, men sen så blir jag också, väl att... Jag vill bara säga det, förlåt Olivia. Mm. Att... det blir så himla svårt att podda när vi inte sitter face to face. Jag tycker verkligen det. Jag har tänkt på det så mycket på sistone. Att innehållet blir så mycket bättre när vi är i poddstudion. Såklart. Självklart. Alltså det är ju inte konstigt såklart. Men snart kommer jag hem. Ja. För jag menar, nu poddar vi inte ens, nu har vi inte ens videosamtal på. Nej. Så nu kan vi inte ens kolla på varandra. Nu är det verkligen bara röstet. Så det är ju svårt. Ja. Men vi tackar er för att ni fortsätter lyssna. Ja, och du kommer hem snart och då kommer vi göra fan en rad avsnitt tycker jag. Mm, absolut. Det gör vi. Ja. Så check it out. Perfectdaypanelen.se. Let's be real. Vi använder telefonen mycket. Du och jag gör det. Nej, och men många alltså, av våra vänner gör det. Jag kan ju inte leva utan den. Nej, precis. Du har ju precis pratat om att du bara köper mer och mer surf. Det kanske inte är så superekonomiskt. Nej, speciellt men... inte eftersom jag är utomlands. Nej, men jag känner alltid att Comviq har typ alltid haft... Ja, men du vet, de delar ut så här kontantkort med Comviq. Ja, men snälla. Alltså, när jag skulle smsa folk när jag gick i grundskolan. Har du Comviq? Om de inte hade Comviq. Nej, men då fick du ju inte sms från mig. Nej, men då fick det vara. Då fick det vara. Comviq kompis eller dö. Ah, oh, shit. Comviq kompis. Eller hur?
Ja, ah, favorite, alltså fave. Vi är också sponsrade av Fatsers Geisha den här veckan. Och, så himla kul. Vill du nämna något typiskt, något riktigt chokladögonblick som du har varit med om? Ja. När du känner, när äter du choklad? Under mensen, när mensverken molar. Mm. Och man bara känner ett sötsug som aldrig förr. Och det enda man vill, det är att ha lite choklad på tungan. Och låta chokladen smälta i munnen och liksom bless my smaklökar. Men inte heller vilken choklad som helst, måste jag säga faktiskt. Ja. Utan det måste vara geisha för att... Det är det krispiga. Geisha, ja, det är det krispiga. Och det krispiga gör så mycket. Så det är absolut, alltså inte bara en god mjölkchoklad, utan det är även lite krispig också. Mm. Så att, ah. För ibland så kan det nästan bli som att choklad i allmänhet lägger sig som ett liksom täcke runt munnen. Men det här krispiga, det är liksom... Mm. Det bryter det här på ett jävligt härligt sätt. Verkligen, jag håller med. I agree with you. Geisha har då en tävling. Så himla kul. För er lyssnare och följare då. Där ni helt enkelt ska dela med er av era äkta chokladögonblick. Och få... När ni äter choklad helt enkelt. Ja, exakt. Så som Sara nu kom på ett tillfälle när hon faktiskt äter choklad liksom. Mm. Och för att få helt enkelt en chans då att vinna 2 kilo geisha choklad. Nej, men då har man ju stackat upp för kommande menscyklar. Ja, men skojar du eller? Och ni tävlar genom att gå in på fazer.se/geisha. Tell them! Helt enkelt. Mm, so do it! Digster är som vanligt tillbaka, Sara. Men jag älskar dem. Vi älskar Digster. Och den här veckan så älskar vi Now or Never med Halsey. Ja, det känner definitivt igen henne från låten Closer tillsammans med The Chainsmokers som låg nummer 1 överallt i hela världen i princip. Mm. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover. Exactly. So fun. Hon är väldigt fin tjej, pratar mycket om viktiga grejer på sociala medier. Jag tycker hon är cool, jag tycker hon är härlig, extremt bra röst. Go Halsey. Och hon upptäcktes faktiskt genom att hon laddade upp en av sina låtar på nätet. Mm-hmm. Och hennes stora genombrott var 2015 när hon släppte debutalbumet Badlands. Hon har ju gjort en låt med Justin Bieber också. Ja, men det är såklart att du har koll på det. Det är klart att jag har koll på det. Nej, men så lyssna på den hörni. Stanna kvar och lyssna för att få höra på denna underbara låt. Det tycker jag. Vi älskar er. Vi älskar er, det gör vi. Fantastisk helg. Trevlig valborg på er alla. Sätt stängsel och brasa nu hörni. Puss och kram. I don't wanna fight right now. No, you always right. Now no one needs you around with me. But nobody around with me. Been through the...